Hela sommaren så samlade myran flitigt matbitar, medan hennes granne syrsan musicerade och musicerade dag och natt. Den spelade dag ut och dag in, och myran arbetade och arbetade och bar de tunga matbitarna till sitt förråd, medan syrsan sång ljöd över fältet. En ung kines med våldsam tandvärk. Vi står runt en lille i det trånga köket på Kajkina Vietnamrestaurang i julen när draken skriker. Som han skriker. Nudfett 1, gaj, gropp, pio, vann, ugnsbakad kyckling med murra, annars persikor och sötsursås. Tanden måste dras ut. Om jag hade kunnat vara någon annan. Om jag hade kunnat vara någon annan än den jag tvingas vara. En annan människa. Om jag kunde önska mig något.